Den kämpar på här med sifonen. Jag tror faktiskt att den tar rätt flöde. Då får man ungefärlig tömningshastighet och påfyllnad, för det är ju de parametrarna som är intressanta. Det här är rätt intressant också om man tar den här lyftningen. Man lyfter sifonen ut, den jobbar fortfarande. Det vore ju kul att veta hur mycket den tömmer bädden. Vi snart kommer ner till dem. Ja, här är svenskt. Det är ju bara hål runt om. En liten virvel. Bra. Jag kommer att plocka sen. Det intressanta är att man måste stanna. Det är då det visar sig om man har rätt proportioner på påfyllnaden. Det här var inte ens kul. Det regnar. Här stannar den. Nu ser man ju hårdheten. Så har den stoppat. Det kändes ju bra. Med tanke på att sifonröret är så pass klart. Den jobbar nog lite fortfarande. Det är en rätt stadig pipa. Oj!